är vi nu framme vid kvällens första existentiella vetenskapliga programpunkt. Två svenska rymdprofessorer lyser extra starkt på stjärnhimlen. Det är professor Ulf Danielsson som är ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin och som forskar på strängteorin och mörk materia och mörk energi. Han är också populärvetenskaplig författare. Hans senaste bok Mörkret vid tidens ände har blivit oerhört omtyckt. Den andra lysande stjärnan är professor Max Tegmark, numera verksam i USA på MIT. Hans bok Vårt matematiska universum har också blivit mycket uppmärksammad och uppskattad. Och hans teori om att universum egentligen är gjort av matematik, alltså att matematiken är det enda som verkligen existerar, ja, det är en teori som förstås har uppfattats som kontroversiell av ganska många. Och det roliga är att en av dem som verkligen tycker den är kontroversiell är just Ulf Danielsson. Som nyligen på en föreläsning sa, jag var och lyssnade på, sa så här, citat: Tegmark har en närmast religiös föreställning om att allt skulle vara matematik. Det är en naiv syn på världen. Ungefär som biologerna för 150 år sedan innan Darwin. Det är hybris. Max Tegmark å andra sidan tycker att Danielsson, Ulf Danielssons forskningsområde är strängteorin. Och nu citerar jag igen. Pinsam. Och den har varit pinsam i decennier. Det finns fortfarande inte en enda förutsägelse från strängteorin som man kan testa. Den förklarar helt enkelt ingenting. Nu, för första gången, live inför publik, drabbar de samman. Som två galaxkluster som krockar, eller som två supernovor, ska de nu lysa upp vår tillvaro med sina kunskaper och insikter. Vi kanske ska kalla det här för Star Wars Battle, episod 42. Mina damer och herrar, Ulf Danielsson, Max Tegmark. Ja, det var ju ett upplägg det där. Var ska vi börja någonstans? Ja. Det känns som att vi har en hel del att reda ut nu under den här stunden här. Eftersom han rök på dig sist så kanske du kan börja försvara strängteorin lite grann. Vad säger du om det här om att trots alla de här idoga försöken under så många år att göra det här till en vetenskap som man kan testa och så, att det är så svårt att göra kontakt med någonting vi kan mäta. Ja, nu måste man ju ha klart för sig vad det egentligen det här handlar om. Och frågan är ju i sig inte särskilt enkel. Vad det går ut på det är att vi ska försöka förstå hur kvantgravitationen kan fungera, hur man kan foga samman de naturlagar som vi vet fungerar. Vi vet hur kvantmekaniken beskriver en stor del av den inre strukturen av materian. Vi har gravitationsteorin, allmänna relativitetsteorin för allt det andra. Och nu gäller det att få ihop det här. Och det är svårt. Och då får man räkna med att också ta tid. Men strängteorin, det kan vi säga, är faktiskt ett rätt konservativt försök. Det kan jag erkänna. Men ett konservativt försök att utgå från det vi faktiskt kan och sen försöka gå vidare. Precis på samma vis som Einstein tog den speciella relativiteten och gravitationen och fick ihop det till den allmänna relativiteten, på samma sätt som man senare tog kvantmekaniken, speciella relativiteten, och fick ihop partikelfysiken. Och nu är det nästa steg. Och det är besvärligt, men jag är ändå optimistisk att så småningom så kommer vi att hitta det här. Och det finns så många olika goda skäl att tro att vi kommer att göra framsteg snart. Mm. Vi har till exempel då vi har en stor partikelaccelerator, LHC. Vad kommer den att hitta? Den kan hitta nya partiklar som man kan spåra dess existens. Man kan spåra upp till höga energier och kanske testa strängteorin den vägen. Eller kanske via kosmologin som du håller på med och intresserar av. Du skulle kunna visa att strängteorin stämmer genom den typen av observationer som du är så bra på att analysera. Men det kan ta tid och man måste ha tålamod. Mm. Jo, jag hoppas naturligtvis att din optimism är välgrundad. Det här kommer att funka. Jag håller ju med dig om att det är väldigt pinsamt att vi inom fysiken har en sån här schizofren situation. Att vi har två olika teorier som inte vill prata med varandra. Vi har
den här gravitationsteorin från Einstein som beskriver så väl allting stort i vårt kosmos, och sen kvantmekaniken som beskriver så väl allting litet, och sen att vi inte kan få ihop de här. Och vi har ju egentligen inget alternativ. Vi måste ju försöka. Man kan inte bara ge upp och säga det där fungerar det och det fungerar det, och sen är vi inte intresserade av att foga samman. Nej, och strängteorin är det enda framgångsrika sättet. Det är meningen att teorin fungerar som vi har lyckats formulera. Men sen jag har ju en del kollegor också som menar att strängteorin har blivit lite grann av Microsoft inom fysiken, som vill liksom bygga upp en sorts monopolsituation. Jag har en del kollegor som håller på med just loop quantum gravity, som man säger på engelska, som menar att det där är istället den sanna vägen, och strängteorin är lite fel. När du säger att ni är den enda rätta vägen, vad säger du till dem? De kan ju liksom inte ens reproducera den kända fysiken. Hårda bud. Ja, men så är det. Alltså, det går inte ihop överhuvudtaget. Strängteorin däremot, den kan någorlunda. Det finns vissa svårigheter, men det finns en principiell möjlighet att reproducera ändå. Partikelfysiken, allmänna relativiteten, den är mer eller mindre inbyggd. Och utmaningen, det är att få fram den partikelfysik vi ser, och också de här nya sakerna som man sen kan gå vidare och testa. Men matematiken är svår, och det kan ta tid innan vi kommer fram. Einstein hade jätteproblem när han skulle formulera allmänna relativiteten. Matematiken var så svår. Och så är det nu också. Men är det inte lite farligt ändå att säga att strängteorin är den enda rätta vägen, och liksom inte släppa fram de här konkurrenterna så mycket? Jag menar, en strängteoretisk kollega till mig på MIT, Wadi Taylor, han höll ett föredrag nyligen om strängteori och fick frågan, vad har strängteorin förutsagt för någonting som vi kan testa? Då sa han att gravitationen existerar. Ja. Och så började folk skratta. Det var lite grann på skoj, han sa det, men det kanske inte är världens mest imponerande förutsägelse. Du tycker den är lite i efterhand. Så det är ingen överraskning. Precis. Det är en väldigt inskränkt teoretiker som sitter och räknar och kommer fram till precis. Oj, gravitationen finns. Så jag är väldigt nyfiken också. Du nämnde ju två väldigt bra skott på mål som vi kommer att få framöver här. Dels på CERN, där vi krockar de här partiklarna nära ljushastigheten. Och om vi kan möjligtvis se supersymmetriska partiklar där, så kan det säkert ge intressanta kunskaper om hög energi och strängteori, och kanske inom kosmologin också. Men rent teoretiskt bara, om man frågar sig, när kommer strängteorin att bli så väl definierad att du kan gå till en matematiker och säga att det här är strängteorin, utan att 100 matematiken kommer att klaga på att den verkar odefinierad. När tror du att vi kommer dit? Jag tror att för att komma vidare är en förutsättning att man får experiment. Jag tror inte att man kan sitta ner och räkna sig fram till sanningen. Utan för att kunna komma fram till den teori, den modell som verkligen beskriver världen på ett bra sätt, så behövs det dialogen med experiment och observationer. Man kan till och med kritisera faktiskt kvantfältteorin, den tidiga partikelfysiken, på samma sätt. Den hade också matematiska problem. Men det krävdes ett samspel med experiment för att teorin skulle utvecklas och bli så rigorös och möjlig att verkligen konkret räkna och hantera. Att man behövde också experimenten. Och det kan jag tycka, jag kan också dela den här frustrationen. Att det faktum att vi hittills har haft så svårt att experimentellt testa och få den här dialogen, gör också att den teoretiska utvecklingen då försvåras. Så det är ett problem. Men vad ska vi göra? Naturen ser ut på det här viset. Mm. Det är ett långt steg till nästa nya fysik. Och det är det som vi brottas med. Ja, nu är ju du en väldigt tålmodig dalmas här. Men hur långt är ditt tålamod egentligen? Om det visar sig att vi aldrig hittar någon supersymmetri alls på CERN, och vi inte hittar några nya ledtrådar i kosmologin, och så går det 10 år till, 20 år till. Kommer du till slut att tappa sugen? Eller? Ja, men vad är alternativet då? Ska man ge upp de här frågorna överhuvudtaget då? Man måste ju arbeta med dem. Några måste jobba med dem vi måste ju få veta hur det går ihop. Kan man lösa det här eller inte? Men i så fall, om det inte finns något annat alternativ, då måste man ju rimligtvis fortsätta. Men om någon skulle vara så fräck att de påstod att strängteori var en del av matematiken, inte en del av fysiken, därför att man satt och räknade på massa intressanta saker som man hade kunnat göra. Då skulle den vara mindre intressant för mig.
Det är inte så. Jag tycker att matte är rätt kul, rent terapeutiskt. Alltså. Hålla på och räkna, det är roligt. Sudoku och liknande saker. Det är inga problem, jag tycker det är kul. Va? Men jag vill veta hur det är på riktigt. Mm. Och matematiken är för mig då ett verktyg för att... Ja, nu anar du var vi är på väg någonstans. Ja, precis. Matematiken är ett verktyg för att förstå hur världen fungerar. En materiell värld som finns någonstans där ute som jag inte riktigt vet vad det är. Som jag är en del av också med min hjärna, hela min biologiska varelse. Det är det jag är intresserad av. Och matematiken är ett verktyg. Skulle strängteorin bara vara matematik, ja, då skulle jag bli lite besviken. Mm, det känns som att efter att jag har suttit och retat lite med dig här nu så är det min tur att få på pälsen. Jag ser ju, som du vet, matematiken som något mycket mer grundläggande och fundamentalt här i vår värld. Och, många människor ser ju matematiken som antingen bara något sorts trick för att multiplicera siffror som man får lära sig i skolan, eller kanske som min mamma såg den, som ett sorts tortyrredskap som uppfanns av sadistiska skollärare för att förstöra vårt självförtroende. Men själv så tror jag faktiskt att matematiken är någonting mycket mer fundamentalt i vår verklighet. Och det här är ju en gammal idé som går tillbaka till Sokrates och Plato och andra redan. Det är väl det som är lite granna problemet med den kanske. Men, ja, men jag tror faktiskt att om vi hade en liten tidsmaskin här och fick in Galileo på scenen till exempel, så skulle han prata om hur otroligt imponerad han var av hur matematisk vår värld är och hur det finns. Galileo, det är 400 år sedan, hur fräscht det där då? Ja, men det som skulle vara så bra och som skulle hjälpa mig i den här diskussionen är att om du sen berättade för Galileo om hur mycket fler matematiska regelbundigheter vi hade upptäckt efter att han sa att vårt universum är som en stor bok skriven på matematikens språk, då tror jag han skulle faktiskt bli mer sympatiskt inställd till det jag säger. För att Galileo, han visste ju att man kunde beskriva till exempel hur allting rör sig med vacker och elegant matematik. Men han hade ju ingen som helst aning om varför grejerna som rörde sig var som de var. Varför den här fåtöljen är röd och ganska mjuk och det här glaset är genomskinligt och hårt. Det där kändes så helt icke-matematiskt, som någonting man bara måste stoppa in för hand. Men sen fick vi ju till exempel Maxwells ekvationer som beskriver allting om hur ljuset fungerar. Vi fick kvantmekaniken som du nämnde, som beskriver varför glaset är hårt och varför det här är mjukt. Och sakta men säkert så känns det som att matematiken har lyckats beskriva en större och större andel av vår värld. Och det tror jag Galileo skulle bli väldigt imponerad av faktiskt. Ja, det är alldeles klart att vi har möjlighet att begripa världen i någon mening. De här regelbundenheterna som vi observerar, vi kan koppla ihop den ena regelbundenheten till den andra. Vi kan använda det till att göra förutsägelser. Vi kan hitta nya saker i nya områden. Alltihopa det här stämmer. Men bara för att det är på det viset så innebär det inte vare sig att matematiken existerar oberoende av oss. Eller, vilket är ditt förslag och vilket går tillbaka väsentligen till Pythagoras, att världen i sig är matematik. Det följer inte ur detta, det följer inte ur det du säger. Utan tvärtom menar jag då, är matematiken den del av våran kognitiva förmåga. Det vill säga matematiken existerar inte oberoende av oss. Det innebär heller inte det att matematiken är godtycklig. Utan att matematiken och dess regel, dess struktur är en följd av någonting oerhört materiellt, påtagligt och verkligt. Vilket är helt enkelt våran hjärna som har evolverat under miljoner år. Och tänker, uppfattar, karaktäriserar världen på ett specifikt sätt. Och ger oss en möjlighet att överleva, att interagera på ett framgångsrikt, relativt framgångsrikt sätt med en omvärld. Det är vad matematiken är. Jag håller med dig om att frågan du ställer är väldigt intressant och viktig. Däremot håller jag inte med om svaret. Det här är ju en klassisk fråga som inte bara vi fysiker har funderat mycket över, utan också matematiker i över 100 år. Vad är matematik egentligen? Är det någonting som vi människor uppfinner? Eller är det någonting som finns där ute som vi istället upptäcker? Men vad jag säger inte någonting utav det. Jag säger inte att vi uppfinner matematiken. Och jag säger heller inte att matematiken finns där ute, utan jag säger någonting annat. Jag säger att matematiken är ett resultat utav våran fysiska, biologiska
natur. Vi kan inte, vi uppfinner inte matematiken på det sättet, utan vi är födda med den. Är det något som är matematik, så är det inte världen där ute, utan snarast vi själva. Jo, jag förstår, men jag känner att det är lite hybris att ta den ståndpunkten, för att det sätter liksom oss i centrum väldigt mycket. Jag ser det tvärtom så att vårt universum är i grund och botten matematiskt, och därför är det ganska naturligt att evolutionsprocessen ger oss hjärnor som faktiskt kan förstå matematiken och utveckla ett språk för att beskriva. Men, för om vi hade väldigt dålig, om vi hade väldigt dålig koll på de här matematiska parabelbanorna som stenar flög i när någon kastade dem mot oss, då skulle vi ha blivit utstädade ur genpoolen för väldigt, väldigt länge sedan. Ja, men nu vänder du på det hela igen. Du pratar om att världen är matematisk, att det finns en parabelbana där ute någonstans. Låt mig ta en liknelse. Det finns en liten historia som du säkert har hört. Låt oss säga att det är två teoretiska fysiker som är ute och går i fjällen. Låt säga. Vi är generösa nu. Vi säger att det är två teoretiska fysiker. Okay. En av dem har en karta. Det är en rolig historia. Ja, det är det. Ja. En av dem har en karta. Den andra frågar, var är vi någonstans? Den andra teoretiska fysiken tittar på kartan och säger, på toppen av berget är borta. Och det är så jag uppfattar din syn på det här. Du vägrar att inse var någonstans du befinner dig någonstans. Du befinner dig här mitt i världen. Observera den utifrån den här utgångspunkten. Det betyder inte att det är hybris att sätta dig själv i centrum, utan det är bara insikten om att det är här du befinner dig. Du har en hjärna på 1,5 kilo, ungefär lika stor som min. Den är evolverad, den är fysisk, den är konkret, den är full med hjärnceller, blod, ådror, det ena och det andra. Det är den som skapar de här tankarna, skapar bilden utav den här världen som finns där ute. Du har inte en direkt kontakt med en matematisk verklighet, utan du är kött och blod. Okej, okay. Ja, vi tar min hjärna, eller vi tar din hjärna, som du känner är så icke-matematisk. Ja. Jag har egenskaper som blodighet och sånt. Och titta lite närmare på den. När jag säger att jag tror att universum är helt matematiskt, det jag menar med det förstås på vanlig svenska är ju helt enkelt att jag menar att universum har bara matematiska egenskaper, inga andra egenskaper. Så om vi kollar på din hjärna nu. Den här köttklumpen, den är lite grå och vit och har andra egenskaper som inte alls känns matematiska heller. Den är säkert lite, så här, ganska lite mjuk och klämbar. Men om vi tittar på din hjärna som fysiker, då ser ju vi en kvarkklimp. En klimp med ungefär 10 upphöjt till 27 protoner och neutroner och elektroner där inne. Och om vi frågar, vad har de här elektronerna till exempel för egenskaper? Ja, då vet vi båda att de har egenskaperna minus 1, en halv, 1. Och sen har ju vi fysiker gett en massa namn till det här. Vi har namn som elektrisk laddning och spin och leptonnummer. Men vi vet ju båda att elektronen, den bryr sig inte om vad vi kallar de här egenskaperna. De är ju bara matematiska egenskaper, siffror. Och kvarkarna också. Enda skillnaden mellan dina kvarkar och elektroner är vilka siffror som är deras egenskaper. Och allting som vi har här inne i det här rummet och i vår rymd är ju partiklar som bara har såna här matematiska egenskaper. Och själva rymden som vi sitter i, vad har den för egenskaper? Den har till exempel egenskapen 3. Största antalet fingrar som vi kan sätta vinkelrätt mot varandra. Och du kallar ju det här förstås för antalet dimensioner som rymden har. Men återigen, det är ju en matematisk egenskap. Så låt mig fråga dig, din hjärna, tror du verkligen att den har några andra egenskaper förutom de här matematiska? Alltså, och vad då för egenskaper i så fall? När du pratar om matematiken här och matematiska egenskaper, att världen bara är, jag menar, det blir en cirkel här, va? Du pratar om matematiskt. Ja, jo, visst. Men du pratar utifrån du säger att kvarkan har bara de och de matematiska egenskaperna. Vad har de andra? Alltså vad du beskriver är våran matematiska beskrivning utav verkligheten. Det är den du diskuterar. Vad världen i sig är för någonting. Vad de här kvarkan är för någonting, det är något som du egentligen inte kommer åt, utan det är beskrivning utav världen som du diskuterar. Och det du pratar om nu är ju också i grunden någonting som är helt omöjligt att testa. Som sträng teori? Nej, inte som sträng teorin. Den kommer att gå att testa.
Den handlar om saker som du kan förutsäga. Men på vilket sätt skulle man kunna falsifiera ditt påstående ens i princip att världen är matematisk? Så nu får jag smaka på min egen medicin här. Ja, och nu den kommer vara bäsk, misstänker jag. Du sätter fingret på något väldigt intressant. Ja, där, som jag vill säga, komma till innan vi tar falsifierbarheten. Det är väldigt viktigt, vi håller med varandra om att inte förväxla beskrivningen med det som beskrivs. Det som de här fysikerna på berget där, de förväxlade beskrivningen, kartan, med terrängen som den beskrev. Mm. Och inom matematiken så är det väldigt viktigt också att inte förväxla beskrivningen, matematikens språk, med det som beskrivs, nämligen matematikens strukturer. Så du nämnde ju Pythagoras och Plato och de här. Och Plato, han var ju väldigt intresserad till exempel av hur många strukturer finns det som man kan bygga upp i tre dimensioner av massa identiska polygoner. Och så kom man på att det finns 5 stycken. Det finns kuben, tetrahedern, oktahedern, dodekahedern och ikosahedern. Och han, dodekahedern, tyckte han var så kul att han berättade inte för sina kompisar att han höll den ju hemlig länge. Och han uppfann namnet dodekaheder. Det var en del av språket. Mm. Det kunde han göra. Det är en del av beskrivningen. Men han uppfann ju inte dodekahedern. Att det finns just 5 stycken sådana här platonska kroppar. Det kände han inte var någonting han hade bara uppfunnit, utan någonting han upptäckte. Precis som vi människor upptäcker nya planeter där ute. Det finns 5 och det finns inte 6. Så är det bara. Och som jag tänker på, när jag tänker mig, vad är matematik? Då tänker jag inte som mamma att det är något sorts sortyredskap eller att det är någon sorts beskrivning. Utan jag tänker på matematiken helt enkelt som studien av vad det finns för matematiska strukturer. Precis som en astronom ägnar sig åt studier av vad det finns för planeter där ute och annat. Inte som att de uppfinner och upptäcker dem. Så att jag tror att det är väldigt viktigt att inte blanda ihop de där två. Jag tror att vårt universum är inte en beskrivning, utan det är själva strukturen hos universum som är matematisk. Sen det här med om det går att testa och falsifiera eller inte. Mm. Det är ju en jätteviktig fråga, naturligtvis. Och det jag säger är att jag tror att universum bara har matematiska egenskaper. Och det går ju faktiskt att testa. För om du hittar någonting hos universum som är en icke-matematisk egenskap, om du kan bevisa att Gud finns och Gud inte går att beskriva matematik till exempel, då har du vederlagt det jag säger. Men har du något bättre exempel än just det? Något mer konkret? Vad skulle man hitta med LHC, partikelacceleratorn till exempel? Eller vad skulle en astronom hitta med teleskop? Vad för observation skulle vederlägga? Om du vill ta något mindre religiöst, då kan vi ta vårt medvetande. Det är ju någonting som jag tror vi alla här är överens om att vi förstår väldigt dåligt än så länge. Det hörde vi från pristagaren nyligen också. Varför är det så att om man sätter ihop en väldig massa kvarkar och elektroner i den här otroligt komplexa strukturen som är din hjärna, att du då har en upplevelse? Mm. Du upplever färger, ljud och så vidare. Varför känns det som någonting att vara dig? Det finns ju många människor som tror att det där kommer vi aldrig att kunna beskriva med matematik. Ja, det är en knepig fråga. Och samtidigt är det ett område som det forskas jättemycket på nu. Ja, och ja. Så att om det visar sig att det tar stopp, att det där går aldrig att beskriva. På vilket sätt tar det stopp då? Ja, det är du som ska vederlägga teorin, så du får visa att det är något som inte är matematiskt. Nej, det är precis tvärtom. Har du en teori så ska det komma fram en observation, som en förutsägelse som sen kan vederläggas. Så då frågar jag dig, vad för typ av förutsägelse? Jo, min förutsägelse är att det finns som sagt ingenting som du inte kan beskriva matematiskt. Och vad innebär det? Hur vederlägger jag det? Att visa till exempel att medvetandet eller någonting annat inte går att beskriva med matematik. Det finns ju folk som försöker, och antingen kommer de lyckas eller så kommer de misslyckas. Precis som jakten på tecken efter strängteorin, antingen kommer de lyckas eller misslyckas, eller hur? Ja. Så vi får vänta och se, helt enkelt. Ja. Alltså, men när du pratar om de här objekten, då, de här matematiska objekten, här dodekaedern, du menar då alltså att, nu måste jag klart för mig, menar du inte att den existerar i någon slags oberoende värld från den materiella världen, eller?
Hur får du ihop det här? Jag menar att eller är den materiella världen i någon mening? Precis, det är en och samma. Det är precis så jag menar. Det är en och samma. Och därför så egentligen sköt jag mig själv i foten nu när jag försökte hävda att strängteori kanske bara är matematik och inte fysik, eftersom man nu har erkänt att matematik är fysik. Så då är det fysiker hur som helst här. Men för att komma tillbaka till strängteorin lite grann här igen, så nu måste jag erkänna faktiskt att fastän jag gick rätt hårt åt strängteorin här, så tycker jag det är väldigt spännande att se hur det ska gå med den mörka energin. Därför att där känner jag faktiskt att om jag var tvungen att slå vad hos någon bookmaker, så är det nästan strängteorin som känns som den bästa förklaringen. Hoppas inte Christer blir arg på mig här för att jag är för försonlig. Ja. Men det har ju du precis skrivit den här boken om också. Ja. Så jag är väldigt nyfiken på hur optimistisk är du där? Vi vill ju alla veta vad mörk energi är för någonting. För att det kommer avgöra hela framtiden av vårt kosmos. Om det blir oändlig expansion eller inte. Och så. Men är du optimistisk att vi kommer att lära oss någonting mer från experimenten om det här? Eller tror du att det finns risk att vi kör att det bara rinner ut i sanden? Alltså, jag är lite bekymrad på så sätt att man har ju sagt att den mörka energin, och det är mycket det jag forskar på också teoretiskt, att den mörka energin är ledtråden vidare. Det är det som då tyder till exempel då på att universum är betydligt större än det vi ser, en form av multiversum, att det på ett naturligt sätt kan beskrivas av strängteorin. Men det har nog ändå visat sig att det är svårt att komma så mycket längre än vad vi är nu utan mer experiment. Vi måste få lära oss någonting mer om den mörka energin. Det får inte bara vara konstaterandet att den finns och har ett visst värde. Det måste finnas någon mer struktur, någon mer data att ta på. Till exempel att den varierar med tiden, någonting sånt. Det skulle vara fantastiskt om man kunde uppmäta. Precis, annars blir det ju som min kollega där som sa att gravitationen finns. Ja. Vi vill gärna ha lite mer detaljer. Precis. Och kanske också att om det skulle finnas en koppling till inflationsteorin, alltså den här teorin då, som beskriver hur universum i ett väldigt tidigt stadium då expanderade väldigt snabbt. Om man i någon mening kan säga att det också fanns en mörk energi utav något slag. Om det kan finnas en koppling mellan den nuvarande mörka energin, den mörka energin då, och vi också faktiskt kan studera den på något sätt. Där har det ju verkligen varit en berg- och dalbana under det senaste året här. Apropå att vi är så nära Gröna Lund, när vi hade det här jättespännande resultatet som torpedades ut. Jag satt till och med där på presskonferens när de sa vi har hittat beviset, inflationsteorin inträffar och nu så har så det allt damm. Gått i kras. Precis. Det var damm runt om i Vintergatan, var ostädad. Ja, men där känner jag där är ju absolut inte så att matchen är slut. Nej, absolut inte. Jag tror det finns ganska stor chans att, menar, om inflationsteorin stämmer att under de närmaste 2-3 åren att någon kommer hitta den här signalen, fast kanske lite mindre än de trodde förut. När de tittar på de här, det är ju visst är imponerande hur hårt de jobbar på Sydpolen och andra ställen för att ta foton på vårt kosmos så som det såg ut för 13,8 miljarder år sedan. Det är sådana där ställen de aldrig skulle släppa oss till i alla fall, som teoretiker. Nej, jag försökte faktiskt mygla med mig dit till Sydpolen som teoretiker för experimentet, men det gick inte. De gick inte på folk det. Som verkligen kan hantera en skruvmejsel ordentligt. Men det vore jättespännande om de hittade, för som du säger, när folk kritiserar inflationsteorin, då brukar man säga ja, men det kan ju inte finnas någon sån här konstig substans som gör att allting bara fördubblas och fördubblas och fördubblas i storlek. Det kan ju inte finnas någon substans som man kan tänja ut utan att densiteten går ner. Men sen är ju mörk energi precis en sån grej. Det är ju precis så det är, vi ser det ju. Precis, och då är det ju ganska frestande att tänka att det där kanske hänger ihop. Och hela det här med mörk energi som gör att vårt universum håller på att accelerera nu. Det kanske är som en inflation igen, lite ultrarapid. Ja, men så skulle mycket väl kunna vara. Alltså att det finns en viss... Jag tror att för att förstå den mörka energin så måste vi alltså få mer information.
Inflationen är en möjlighet. Den mörka materian kanske indirekt, det har egentligen kanske ingenting med mörk energi att göra, men den kan också fungera som en väldigt värdefull ledtråd om man är intresserad av just strängteori. Ja. Att bland alla dessa olika strängteoretiska modeller då zooma in på den modell som faktiskt beskriver just vårt universum. Mm. Och då kan det vara viktigt att veta just vad den mörka materien är för någonting. Absolut. Och det, ja, men supersymmetriska partiklar, det är ju en möjlighet. Men det faktum att det dröjer lite grann, att man inte har hittat någonting än med LHC, det gör att man kan bli lite fundersam. Och man kanske måste börja fundera över, kan det finnas några alternativ till de supersymmetriska partiklarna? Mm. En sak som vi absolut kan dra som slutsats, i alla fall från mörk energin redan, tror jag, att vi måste vara mer ödmjuka. För att först och främst så hade vi fått för oss att om vi bara väntade tillräckligt länge så skulle vi kanske kunna se allting som fanns. Eftersom nu kan vi fortfarande inte se allting, för ljuset har inte hunnit till oss från väldigt, väldigt långt bort. Men om man bara väntar så hinner allt hit. Men mörk energi förstör ju det här i och med att det gör att saker flyger iväg från oss så snabbt att ljuset aldrig hinner hit. Och dessutom så kanske gör oss ödmjuka också, för vi människor har ju länge haft den här lite hybris-tendensen att utgå från att allting är precis som det som vi känner till. Och att om det är så att det finns atomer och bla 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 och så här som vi lär oss om i skolan, så måste det vara så överallt. Och medan strängteorin har ju gett oss den här väldigt överraskande insikten om att så behöver det inte alls vara. Det kan ju vara att vi har mycket mer mångfald egentligen i universum. Att det här bara är ett av väldigt många sätt som materia kan finnas på. Alltså det är intressant att se hur attityden till strängteorin eller motivationen hos strängteoretiker har förändrats under åren och hur teorin har presenterats. För att från början då var det mycket just det här att matematisk logisk nödvändighet skulle kunna förklara exakt hur vårt universum ser ut och är i alla sina detaljer. Alltså minsta lilla partikel och kraft, allting skulle kunna räknas fram. Jag kommer ihåg till och med, jag snackade med din strängteorikollega Ed Witten en gång för 20 år sedan ungefär, när jag var postdoc, och han sa att han trodde att en dag då skulle vi inse att det fanns bara ett unikt sätt allt kunde vara, och det skulle bara funka därför att pi visade sig vara mellan 3 och 4. och sen när jag träffade honom mer nyligen, precis på en fest han hade haft, fått i sig några glas vin, då han har ju helt gett upp den här visionen och börjat acceptera att det var nog så att egentligen är det nog så att många av de här naturkonstanterna som vi fick lära oss i skolan var konstanter som beskrev någonting om verklighetens natur. De kanske bara var en del av vår adress, ungefär som vårt postnummer. Jag brukar tänka, om vi har ju studenter, både du och jag, som gillar att gå omkring med sådana väldigt nördiga T-tröjor med ekvationer på. Och om man skulle ha en T-tröja med strängteorin, eller vad det nu är som är den sanna matematiska teorin, som jag tror är matematisk. Ska det stå 8 på den då? Eftersom det finns 8 planeter i vårt solsystem. Vad säger du? Ja, nej, men det är väldigt bra liknelse och parallell. Det vill säga, strängteorin står multiversum, eller det faktum att naturlagarna ser ut som de gör just här. Det är en del, det är miljö. Det är alltså miljön just här. Det är ett geografiskt konstaterande. På samma sätt som ingen nu då skulle få för sig att vilja försöka förklara varför jorden har just det avstånd till solen den har, eller att förklara, en ställa frågan, varför är jorden, har jorden just den här atmosfären, vattnet, varför är den så vänligt inställd till liv? Att försöka hitta en fundamental förklaring till det, det är inget som någon skulle göra nu, utan man förstår att vår jord är en planet bland ett otroligt antal planeter i ett universum som är alldeles förskräckligt stor. Precis. Och slumpen är egentligen det som ligger bakom allt. Precis, så vi har ju blivit mycket mer ödmjuka där. Och det är också spännande i det här bredare kontextet som vi sitter och pratar om här. Om vad är vetenskap egentligen och vad går gränsen mellan vetenskap och andra saker? För att det är inte så att några snubbar för 1000 år sedan skrev ner en definition på vetenskap och sen behövde man aldrig ändra på det. Utan det fanns ju folk. Kepler till exempel, en av världens största bästa fysiker, han försökte ju räkna ut precis det du sa. Exakt. Varför är det så att Mars
omloppsbana runt solen är så här mycket större än jorden, och han hade en fiffig teori med en dodekaheder, ja, han var ju förhäxad utav de där kropparna på samma sätt som du är. Precis, och ville liksom, men du måste hålla med om att dodekahedern är väldigt vacker. Ja, då, det är. Men, och nu skrattar vi bara åt det, för vi har hittat över 1000 andra solsystem där ute med, ja, med olika storlekar på planetbanorna, och en del har 8 planeter och en del har 2 planeter och en del har 3. Så att den här 8:an, den är ju absolut bara en del av vårt kosmiska postnummer. Men om man skulle säga till en intergalaktisk brevbärare vart de ska leverera ditt paket, så skulle man säga, ja, men åk till det där solsystemet, du vet, det där med 8 planeter i. Och så det du säger nu är väl att om strängteorin stämmer och det verkligen finns en rymd som är mycket större än vad vi kan se, då måste man kanske också säga till honom, ja, åk till den där delen av rymden, det här universumet där protonen är 1836 gånger tyngre än elektronen, inte där protonen är 2015 gånger tyngre. Finstrukturkonstanten ungefär. Ja, alla de andra, precis. Och då säger jag, men då vet jag var det bor. Och så kan jag leverera. Så att mer och mer av det vi trodde var, vi lärde oss om verklighetens natur, visade sig vara bara saker som vi lärde oss om vår adress i en verklighet som egentligen var mycket större. Och då måste jag fråga här, eftersom det som sagt börjar gå mot sitt slut. Vi har ju pratat mycket nu om hur allting har visat sig vara mycket större än vi trodde. Mm. Och vi människor, en mindre del kanske av helheten än vi trodde. Hur får det dig att känna dig som människa? Alltså får du känna dig liten? Nej, inte alls. Jag blir alldeles upplyft av det hela. Det är för att jag har ju den här uppfattningen att jag är en del utav den här världen, en del utav detta universum. Det innebär att min hjärna, hela min varelse, alltihopa är en del utav ett universum som alldeles tydligt är så otroligt fantastiskt och stort och underbart. Vilket innebär att om jag går ut en mörk natt och tittar på stjärnhimlen, så känner jag mig inte liten, utan jag tittar upp och säger wow, jag är en del utav alltihopa det här, och en ganska viktig del också, trots allt, tycker jag. Jo. Och du också. Det är också en väldigt vacker idé. Ja, vi trodde ju när vikingarna seglade och navigerade efter stjärnorna, så trodde de att de där prickarna uppe i himlen hade nästan inget samband med oss egentligen. Mm. Men nu vet vi att vi är till och med stjärnbarn, i och med att vi är gjorda av syreatomer och annat som tillverkades av de här stjärnorna. Allting hänger ihop mycket mer än vi trodde. Och dessutom den här mörka energin vi pratar om, som fanns då egentligen någon mening före Big Bang och före det att materien och strålning blir till i vårt universum. Den materia vi består av kommer ju från denna mörka energi. Så allt hänger ihop egentligen, precis. Så allt hänger ihop. Och det här mörka och andra som vi ofta tidigare kanske trodde var helt onödigt och kanske bara fanns där som en sorts lyx för att vi fysiker skulle kunna underhålla oss lite grann, visar sig nu vara faktiskt livsviktigt. Mm. Vi skulle inte finnas och ha det här samtalet kanske annars. Och jag måste säga, med risk för att Christer Sturmark blir arg på mig för att jag håller med dig för mycket nu, att jag håller faktiskt med dig också om att vi inte ska känna oss små och betydelselösa bara för att vi har funnit oss i en större verklighet, utan jag tycker tvärtom att det är väldigt inspirerande. Vi, först och främst, om du och jag blev skeppsbrutna mitt i natten och hamnade på någon liten klipphäll och inte visste vad vi var, vad skulle vi föredra nästa morgon när solen går upp? Att upptäcka att vi är på en liten kobbe som är 50 meter tvärs över, eller att vi är på en kontinent? Och det är ju precis det som har hänt. Vi har upptäckt att vi har så otroligt mycket mer potential, vi människor. Vi har inte bara en liten planet som vi är på, utan vi har ett otroligt kosmos där ute med otroligt mycket möjligheter för framtida livet, och också otroligt mycket mer tid på oss än vi trodde. Och istället för att som förr i tiden kanske fråga hur ger vårt kosmos mening till oss, så känner jag att det är vi som ger mening till vårt kosmos. Jag menar, galaxer, tycker du att galaxer är vackra? Måste jag fråga dig. Alltså, jag är amatörastronom, så att jag tycker verkligen det. Och jag försöker också så många gånger jag kan gå ut och titta på himlen och också uppleva den här skönheten. Jag tycker också att de är väldigt vackra. Men om man frågar varför är galaxerna vackra? De är ju vackra för att vi med vårt medvetande, vad det nu är, kan uppleva dem och se dem. Och jag känner att om inte vi såg galaxerna med våra teleskop, då skulle de inte vara vackra, de skulle vara bara meningslöst slöseri med plats. Och det var därför jag menade också att när jag går ut, att jag känner att jag också är en betydelsefull del av kosmos också. Ja. Därför att det är vi, när vi tittar på det, som skapar
den här skönheten. Den utgår från oss, den finns inte där ute. Vi skapar skönheten och också vi skapar meningen med vårt universum. Så jag känner att efter 13,8 miljarder år så har universum äntligen fått mening genom att det finns liv här. Tack vare oss. Det här måste vara perfekta tillfället att sluta, eller hur? Tack så mycket. Tack så jättemycket.